När David McCallum tar över som chef för The New York and Erie Railroad så står han inför att han är en av de största järnvägsföretagen i världen. Men samtidigt så märker han att de har en lägre effektivitet än många andra, trots sin storlek. Tvärtom, de får inte skalfördelar, de får skalnackdelar. Det är också så att de är översköljda med information. Året är 1855 och telegrafen finns där. Så i teorin kan de sitta centralt och i stort sett veta vad som händer längst ut på alla deras järnvägslinjer. Nej, ursäkta. Så. Ja, där. Det var ju någonting som Axel Oxenstierna också konstaterade, att informationsövertag hjälper inte. Man måste också ha lite organisation. Och hans, David McCallums lösning är visas i den här fantastiska organisationsskissen där man både ser de fysiska delarna, järnvägen, och de rörliga delarna, all personal och tågen som rör sig. Hans lösning var inte att samla all information centralt, utan det var att delegera ansvaret långt ut på de enskilda personerna som lätt kunde styra och hantera de olika situationerna som uppstod. Man brottades ju till exempel ofta med att tågen inte visste om varandra, så de krockade. Och det tog svenska regeringen 156 år att komma fram till en strategi för att hantera de här informationsproblemen och kunna dra nytta av det här informationsövertaget. Det är väldigt roligt att vara här där det är roligare. Och jag ska prata om hur regeringen ser på att man kan bli bäst på det man redan är bäst på. Det är 1,5 år sedan regeringen presenterade sin strategi, en digital agenda för Sverige. Och det är en samlad IT-strategi som omfattar i princip alla politikområden. Och det var ett ganska nytt grepp. Det har funnits IT-politiska strategier tidigare, både i Sverige och Europa. Men den här strategin tar greppet tvärs över och pratar inte bara om tekniken i sig. På EU-nivå har det funnits IT-politiska agender. Den senaste presenterades då 2010, Digital Agenda for Europe. Och det var också då startskottet för den svenska digitala agendan. Jag ska bläddra vidare. Nu ska vi se, jag ska hitta rätt i mina texter här. Resultatet av det här arbetet var då helt enkelt att Sverige ska vara bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. Och det är ju ett ganska ambitiöst mål, även om Sverige återkommande hamnar bäst eller nästan bäst. Målet är ju ganska rörligt och det kommer hela tiden nya internationella rankingar där vi rör oss framåt och bakåt. Och utmaningen blir, om man redan är bäst, hur fortsätter man att vara? Det är inte alltid så lätt att hitta förebilden då. Då måste man själv ta de här stegen och fundera på vad borde nästa steg vara. Men varför är det så viktigt då att ta tillvara digitaliseringens möjligheter? Jo, några av de utmaningar som regeringen lyfter fram i den digitala agendan och där man ser att digitaliseringen kan bidra, det är ju till exempel då miljö och klimat. Hur kan vi möta de utmaningar som både vi och resten av världen står inför? Hur kan vi använda att kunna använda IT för att minska energianvändning, koldioxidutsläpp? Och också hur kan vi möta utmaningen med att vi har en befolkning som blir allt längre? Och det kommer ju ställa stora krav, som vi alla vet, på våra välfärdssystem. Men samtidigt kan man kanske finna viss förtröstan i att än så länge har inte digitaliseringen skapat de stora möjligheterna ute i till exempel sjukvård eller i hemtjänst på samma sätt, alltså skapat de förbättringsmöjligheter som vi har sett i många andra delar. Och det till exempel så kan vi se att det finns jättebra piloter som pågår som visar hur hemtjänsten kan bli mycket mycket bättre och effektivare med hjälp av modern teknik. För att vi också ska lyckas behålla och stärka vår ställning i den här globaliserade världen så är det ju viktigt att företag och organisationer kan använda IT på ett bra sätt och dra en fördel. Men det förutsätter ju också kompetens hos personalen och hos organisationerna. En hög kunskapsnivå som är anpassad efter de behov som finns.
Och en del i det här är den digitala kompetensen. Även om Sverige hamnar väldigt bra till i många totalrankingar, så hamnar faktiskt inte Sverige alltid så bra till när det gäller digital kompetens hos våra yngre. Och digital läsförmåga och sådana delar. Där har vi en del utmaningar. Och IT måste bli en del i undervisningen. Vi är inte där. Och för en levande landsbygd, så jag tror Birgitta var inne på det här, hur nämnde mjölkbonden. Och det är ju rätt fascinerande just att mjölkbönder är de som har bland de största behoven av riktigt ordentligt bredband. Det räcker inte till med halvdant ADSL för dem. De behöver kraftiga linjer ut för att sköta en modern mjölkproduktion. Och så det är bredband och den här typen av grejer kommer in på många sätt. Och inte alltid det man förväntar sig. Den digitala agendan är uppdelad i fyra delar. Infrastruktur, tjänster som skapar nytta, att det ska vara lätt och säkert att använda och IT:s roll för samhällsutvecklingen. Det har ju sista året varit mycket grejer som dyker upp som kan göra de flesta oroliga kring hur man ska våga använda sina datorer, olika typer av hot, personer som råkar ut för olika typer av bedrägerier. Så det finns ganska många insatser i den här agendan som handlar om hur vi kan skapa större trygghet och mer säkerhet på nätet. Som ett exempel. Som jag nämnde så jag kan bara backa hem. Så innehåller agendan, omfattar i stort sett alla politikområden. Det är 22 områden den omfattar. Och den innehåller 158 olika insatser och åtgärder från regeringens sida. Så dels vad som pågår nu, det är att genomföra, att se till att de här insatserna genomförs så att vi får ett bra utfall på dem. Regeringen har också tillsatt digitaliseringskommissionen med professor Jan Gulliksen som ordförande. Och deras jobb är att följa upp och se att vi kommer framåt. De har ett jobb i att ta fram indikatorer på alla områden för att få en mer fördjupad bild av var vi står. Inklusive det område som vi här och pratar om idag. Och de kommer med sitt första betänkande den 3 maj. Där de har tagit fram ett antal indikatorer på ett antal av de här områdena. Så det ser vi fram emot att se vad de har att säga. Sen har vi regeringen också knutit till agendan någonting de kallar signatärer. Det är tydligt erkännande av att det här är inte någonting som regering, stat kan göra själva. Utan det kräver insatser från väldigt många. Om vi ska lyckas med insatserna, lyckas att fortsätta vara bäst i världen. Och då är det en mängd organisationer som har ställt sig bakom det IT-politiska målet och visat på olika sätt hur de ska bidra. Och en del är det att det är i stort sett alla län och regioner som håller på att ta fram egna regionala digitala agendor. Och det nämndes, Birgitta nämnde det här tidigare, och jag var här senast i september när ni hade en hel dag kring de här frågorna. Oktober, september. Ja. Några exempel på insatser. Det finns väldigt många att prata om, men vi kan ju nämna till exempel användningsforum där man samlar ett antal duktiga personer som jobbar med hur vi gör de här tjänsterna lättare att använda och tillgängliga för betydligt fler personer. Det finns mängder med initiativ inom e-hälsoområdet med flera. Jag tror Eva kommer att nämna digitaliseringen av programarkiven, eller beröra det i alla fall. Jag ska se att jag ligger till i tiden. En fördjupning av strategin var det som presenterades i december. Regeringens nya e-förvaltningsstrategi. Eller rätt sagt, det är ett fokus på en digitalt samverkande statsförvaltning. Oxenstierna har ju dykt upp här redan ett par gånger. Det här handlar om att lite brygga över de här stuprören som Oxenstierna satte upp mellan våra myndigheter. Att medborgaren förväntar sig att det offentliga klarar av att samverka, att veta om vad som sker i andra delar, att kunna ha en sammanhållen bild av det, och att vissa typer av handläggningar förutsätter att många myndigheter är inblandade, från allt från kommun till de statliga delarna. Och strategin sätter då upp för statsförvaltningen tre mål. Det ska bli enklare, det ska bli öppnare och det ska bli effektivare. Vi kan ta några exempel på det här och titta på enkelheten.
där vi har mina meddelanden. Det är egentligen ett sätt att komma åt alla de här fönsterkuverten. Det är en förenklad mailbox. Där vi som medborgare ska kunna välja att få våra fönsterkuvert ner i den här digitalt. Får de på ett ställe, får de säkert, får de samlade. Och nu pågår ett arbete med att många myndigheter ska ta fram planer för hur de ska ansluta sig till den här. Än så länge så tror jag bara det är Skatteverket som anslutit sig, men det är väldigt många som håller på att planera för att ansluta sig till den här. Så på ett ställe får det här samlat. Och förhoppningen är att myndigheter på lokal och på nationell nivå ska ansluta sig och vi får ett ställe att komma åt. Fantastiskt annat exempel på enkelhet är ju Försäkringskassans VAB-app. De har ju även fler ärenden man kan hantera där nu. VAB-app, ja. Jag nämnde hemtjänst tidigare. Nu kommer jag tyvärr inte ihåg vad den här damen heter, men hon har besök av giraffen. Är det någon som har sett giraffen förut? En person i alla fall. Först tyckte jag det här verkar lite tramsigt. Varför ska den se ut så här? Vad kan det här tillföra? Men det här är ett försök då kring hur digitaliseringen kommer in i hemtjänsten. Jag vet att också personalen som hemtjänstpersonalen var väldigt skeptiska till det här i början. Men de vände när de upptäckte hur uppskattat det här var hos deras kunder. Hos de äldre som istället för att få besök flera gånger om dagen, när de bara ska knacka på dörren, kliva in när man kanske satt i morgonrocken och bli störd i sin egen lugna stund. Så istället så kan man ringa på med hjälp av den här, personen kan välja att svara och man kan få den här som bara tittar till en. För många besöken handlar bara om att titta till och se till att allt är bra och kunna få lite kontakt. Här får man möjlighet att få kontakt med personalen, man kan få kontakt med anhöriga, enkelt kunna prata, kommunicera och få en bättre kommunikation. Så de som håller på att prova ut det här tror att man kan ge mycket bättre vård och man kan göra det till en bättre peng. Så det kan bli väldigt kul att se det här utvecklas. De har prövat en del andra grejer där det inte behöver vara en sak som rör sig runt på små hjul i huset heller. Så. Och alla vi som sitter här vet ju att det är inte mycket värt med en digital Sverige. Ja, förlåt. Nej, det är... Skulle du prata om dem? Mera? Nej. Regionala? Nej. Så, tillgång till kultur är ju naturligtvis jätteviktigt också i den digitala agendan. Och målet är ju här att kulturella verksamheter, samlingar, arkiv, det ska bevaras digitalt och det ska vara tillgängliggöras för allmänheten i digital form. En viktig satsning var ju naturligtvis kulturarvet och digitalt kulturarv. Och alla ni som kan den här utan till kan ju passa på att twittra lite om konferensen. Som jag ska prata lite om den. 2011 beslutades den. Och det är en strategi för åren 2012 till 2015 för de 24 statliga kulturarvsinstitutionerna. I första hand ska jag säga. Alla dessa instruktioner ska ju då senast 2015 ha en plan för hur man ska digitalisera och tillgängliggöra sitt kulturarv. Man ska också ha riktlinjer för att prioritera digitaliseringen. Och då ska man utgå från bevarande aspekter likväl som användares efterfrågan. Och tanken är ju att det ska underlätta för användare att bli medskapare till kultur och kulturarv. Så det är demokratisering av kulturarvet i högsta grad. En viktig komponent i den här strategin är ju DigiSam. Sekretariatet för digitalisering, digitalt bevarande och digitalt tillgängliggörande som nu finns vid Riksarkivet. Och även om den nationella strategin i första hand omfattar de statliga institutionerna så är ju ändå tanken att det de gör och de insatser som DigiSam gör ska vara skalbara och de ska så långt som möjligt vara användbara i hela sektorn. DigiSam jobbar ganska nära med Kulturdepartementet. Vi har regelbundna avstämningar. Men det är också en tillfällig satsning nu inledningsvis. Där sekretariatet ska utvärderas under det första halvåret 2014. Vilket gör ganska snart. Och sen ska Riksarkivet komma tillbaka med en rapport kring hur man ser på DigiSams fortsatta verksamhet. Jag ska väl nämna också att bakom den här strategin det är ju både att uppfylla åtaganden som Sverige har gjort inom ramen för Europeana
det europeiska digitala biblioteket, men också för att bidra till att uppfylla de kulturpolitiska målen. När det gäller DigiSams uppgifter så är det ju i första hand att samordna och ge råd inom de här olika områdena. De har ett väldigt brett uppdrag. Man ska också ta fram nationella riktlinjer för en samordnad informationshantering och digitalt långtidsbevarande. Och det här första verksamhetsåret kan man väl säga att de har ägnat sig mycket åt kartläggning av hur det ser ut på institutionerna. Nu är man igång med en massa olika saker. De har en enorm projektlista. Jag har varit och sett projektplaneringen. Bland annat så jobbar man ju med att hålla samman och koordinera arbetet med de här institutionernas egna planer. Man tittar på infrastrukturen för det digitala kulturarvet, hur den bör se ut, funktioner, roller, ansvar med mera. Man jobbar med modellering av begrepp och vägledande principer så att vi vet att vi pratar om samma saker. För det vet vi att vi inte gör idag. Digitalt bevarande har man ju också börjat ge sig kast med. Det är ju alla vi som är här vet ju att det är en komplicerad fråga, stor och inte helt enkel att ta tag i. Och nu har man ju börjat med en förstudie med hur det ser ut på kulturarvsinstitutionerna och ska göra en gapanalys och från det sen gå vidare då i ett projekt där man tar fram rekommendationer och riktlinjer. Och kanske också definiera ansvar då för olika delar i det här arbetet. Andra saker som har varit på agendan länge. Några av er vet att jag har ett förflutet inom sektorn, museisektorn så många, så att det här med auktoriteter vet jag inte hur många decennier vi har pratat om, men det är jätteviktigt. Det och den semantiska webben. Och där har nu ett projekt som heter Diska, och jag vet inte om det finns någon spännande bakgrund till det namnet. Men det är igång och där tittar man på vad man har man för auktoritetsfiler och lister som kanske inte är digitaliserade till sin hjälp när man registrerar sina föremål. Och ett urval av dem kommer ju då att semantifieras och publiceras som öppen data. Upphovsrätt, juridiska frågor är också någonting som de arbetar med. Och där har DigiSam kommit överens med Svenska Författarföreningen och BUS, alltså Bildkonst Upphovsrätt i Sverige, om att samarbete med Västra Götalandsregionen. Utgår från den här vägledningen över minnesmuren som ni kommer att höra mer om imorgon på konferensen. För att ta fram då nationella rekommendationer kring hur vi ska hantera detta med upphovsrätt. DigiSam finns med i Digitaliseringskommissionen, representerad där. Och sen ska jag säga också att om det är någon som vill veta någonting mer om DigiSams verksamhet så finns Sanja Halling här på konferensen. Henne kan ni ställa fler, mer djuplodande frågor till. Jag ska passa på också att säga lite annat som är på gång, som inte är direkt kopplat till en digitalt kulturarv, men det pågår ju en revidering av upphovsrättslagen också för att det ska kunna ge möjlighet till avtalslicenser, förlåt. För att hantera den typen av verk som där vi inte har en känd upphovsman, så kallad orphan works eller föräldralösa verk. Där har lagrådsremissen gått ut och tanken är att det här ska träda i kraft redan 1 november i år, den nya lagen. Den andra saken som är på gång, återanvändning är bra i många sammanhang, även data. Där är det ju så att det kommer en förändring, att det så kallade PSI-direktivet som handlar om vidareutnyttjande av offentlig information kommer att utvidgas så att den även omfattar kulturarvsinstitutionerna, museer, arkiv och bibliotek. Och tanken med det här direktivet är i första hand att man ska skapa en lika behandling mellan olika användare av den offentliga informationen. Det är inte tanken att det ska vara ett krav att digitalisera eller att publicera material. Det avgör respektive institution. Arkiv, museer och bibliotek som tidigare inte har varit med i, eller omfattats av det här, de kommer också få lite
villkor faktiskt. Och bland annat så kommer man ha möjlighet att ta ut avgifter för att lämna ut materialet som ligger över marginalkostnaden, vilket andra myndigheter inte får göra. Och tanken är att det ska ju omfatta alla offentligt finansierade kulturarvsinstitutioner. Det är nu igång en utredning som ska vara klar 13 oktober som då tittar på hur det här ska göras. Man ska lämna förslag till författningsändringar, man ska titta på konsekvenserna för olika kulturinstitutioner och man ska också se över den befintliga lagen och kanske göra vissa revideringar i det som gäller nu. Och man ska också kunna lämna förslag på främjande och stödjande insatser. De kommer att samråda med många företrädare för den här sektorn och andra sektorer. Och de välkomnar tankar, frågor, idéer kring det här. Så ni får hemskt gärna kontakta den särskilda utredaren Göran Gräslund eller sekreteraren Mikael Borchers om ni har någonting som ni vill ta upp. Det går också bra att kontakta handläggaren på Socialdepartementet som heter Gustav Jonsén. Men digital tillgång till kultur är ju inte bara kulturarvet. Så jag ska nämna lite vad vi gör i övrigt också. Birgitta var inne på detta med digitala biografer. Och det är ju så att de senaste året så har landets biografer genomgått en ganska stor teknikomvandling. Ungefär 82% av landets 816 biosalonger är idag digitala. Och där satsade regeringen 60 miljoner på att hjälpa till i den här övergången. Och det är Filminstitutet som har då delat ut det här stödet. Förhoppningen är ju nu, och man tittar både på erfarenheter här i Sverige och internationellt, är att vi, när det gäller kommer nya filmer så ska de i princip kunna gå upp i hela landet samtidigt. Man ska inte som tidigare behöva vänta ett antal veckor på den senaste Bond-filmen eller vad det är man intresserad av. Och det ger ju då ökad tillgång till film helt enkelt. Sen är det ju naturligtvis en stor fråga. Vad gör vi med filmarvet? Det är just nu den stora frågan. Alla de analoga filmer, hur ska vi kunna bevara och visa dem framöver? Filminstitutets arkiv har ungefär 2500 svenska långfilmer. Cirka 6000 kortfilmer. Det är inte riktigt löst. Men en spännande satsning är ju ändå att man kommer att tillgängliggöra filmarvet via filmarkivet.se. Det är en webbplats som Filminstitutet KB har startat i samarbete. Och där visar man främst kortfilmer, dokumentärfilm, reklamfilm och en del beställningsfilm. Men gå dit och titta, det är jättekul. Så. De digitala biograferna kan ju faktiskt använda till annat också. Man kan visa operaföreställningar, man kan visa teater. Det kanske till och med en arena för kulturarvsinstitutionerna framöver. Och nu har ju då Statens kulturråd nyligen fått ett uppdrag att de ska kartlägga i vilken omfattning som scenkonstnärer digitaliserar och tillgängliggör sitt utbud. I realtid eller i efterhand via webben. Och de ska också titta på vad är det för hinder om de inte gör det. För att se. Det uppdraget ska redovisas 31 maj. Det ska bli spännande att se vad de visar. Så. Sen har vi också ytterligare en annan del av kulturarvet så att säga, som inte har kommit så långt kanske på det digitala. Och det gäller ju e-litteratur. Och då kan vi konstatera att litteraturutredningen som nyligen lämnade sitt betänkande, de analyserar e-boksutvecklingen. De ser ju att ja, den digitala litteraturen den ökar snabbt och den kommer sannolikt få ett genombrott snart. Men det är ändå så, jag såg en siffra igår, att det är kanske bara 0,5% av alla böcker som kommer i e-boksformat än så länge, eller säljs. Och 80% av försäljningen är biblioteksförsäljning. Så vi är ju inte riktigt där än. Litteraturutredningen föreslår i alla fall bland annat följande kring det här. Och det är att man ska fortsätta och utöka statsbidraget för att digitalisera förlagens så kallade backlist. Det vill säga äldre titlar som man inte har tillgång till idag. Sveriges kommuner och landsting bör få ta ett samlat grepp
kring inköping när inköpen av e-böcker. Därför att man behöver få en starkare förhandlingspart i förlagen. Och sen ytterligare ett förslag, det är att Kungliga biblioteket får i uppdrag att vidareutveckla den nationella bibliotekskatalogen Libris för att kunna distribuera e-litteratur den vägen. Remissvaren på utredningen kom in 1 mars 2013 och bereds nu inom regeringskansliet. Och förhoppningsvis så ska det komma några förslag utifrån det här i samband med budgetpropositionen i höst. Så. Johan, några avslutande? Mm. Vi inledde med att visa... den här bilden. Pratade om David McCallum. När han tog över och stod inför möjligheten tack vare telegrafen att bli översköljd information. Att i teorin kunna veta allt men egentligen inte förstå någonting. Och då kommer vi tillbaka till några medskick vi har till er. Och det är ju att de här frågorna, digitaliseringens möjligheter, det är någonting som går igenom hela verksamheten. Det förändrar verksamheten och det måste ligga på allas bord, inklusive på chefernas bord. Det är en ledarskapsfråga. Samtidigt ska vi inte låta cheferna förlora sig digitaliseringens möjligheter och tro att de kan veta allt. Så det behöver sättas i sitt sammanhang, verksamheten behöver utvecklas, men det behöver drivas eller vara involverade från hela vägen. Men jag har en personlig sista uppmaning till er, och det är att den som tar fram en sån här vacker organisationsskiss och inte använder PowerPoint när de ska beskriva sin organisation, det stället börjar få det att se ut så här, det stället skulle jag vilja jobba på. Nu menar jag inte den här bilden utan den förra. Jag var lite för snabb där. Sorry. Så vackrare organisationsbilder skulle vi också vilja se. Tack så mycket för att vi fick komma hit och prata, och vi är väldigt öppna för frågor.